vill säga tack till Umvungere Wambere wi Gitega. Na Umvungere wa Kabiri. Jag vill tacka båda första pastor och andra pastor Gitega. Tack så mycket. Tack för eran inbjudan att komma hit. Turabashimiye cyane ngene mwadutumiye kugira ngo tuze kuba hano och att få dela gemenskapen. Kugira ngo dusangire buno bumwe tube kumwe. Det är en stor glädje att få vara tillsammans med er. Umunezero udasanzwe kuba kumwe namwe. Och att få uppleva eran gästfrihet. Kandi tubone neza ngene mwakirana. Imorgon åker vi hem till Sverige. Ejo tuzosubira iwacu muri Sweden. 10 000 kilometer härifrån. Ejo tuzogira ibirometero ibihumbi 10. Varje morgon när jag vaknar ariko igitondo cyose yo nikanguye och tittar i spegeln ngiraba mu kirori så får jag en chock. Ndakanguka. Det står en gammal man där. Mu kirori nkabona umutama ari mu kirori. Livet går fort. Ubuzima buranyaruka. Men det är en glädje att få tjäna Jesus. Ariko turanezerwa igihe cyose turiko turakorera Yesu. Jesu nashimye. Jesu nashimye. Tacka Jesus. Amen. Idag vill jag berätta berättelsen om Jesus. Uno munsi nagomba ndabiganire inkuru za Yesu. Och jag kommer att berätta för er som jag berättar hemma i Sverige. Nagomba kubiganira kuko nkunda kubikorana hari iwacu. Och jag ska berätta om de sista 24 timmarna i Jesu liv. Nagomba ndabiganire ku amasaha 28 ya nyuma Yesu akiri hano ari hano muri buno akiri mu buzima. Jag tror att ni alla vet vad som hände. Murazi mwese ngira ngo ibyaciye biba mu nyuma. Men jag ska berätta lite mer noggrant. Ariko reka ngerageze kudonda kimwe kimwe. Och jag ska stanna vid några detaljer. Amagerageze guhagarara ku bice bimwe bimwe. Och sen ska jag avsluta med hans uppståndelse. Amande kurangiza n'izuka ryiwe. Och pingstdagen. Kandi ku munsi wa Pasika. Men vi ska börja på skärtorsdagen. Torsdagen innan långfredagen. Nagomba ntangurire ku munsi wa kane bucari ku wa gatanu. Och vi kan läsa ifrån första Korintierbrevet. Ibyo turashobora kubisoma mu cete cya mbere Paulo yandikiye abikorinto. Kapitel 11. Igice cya 11. Vers 23. Umurongo wa 23. Till vers 26. Turageza ku murongo wa 26. Turasoma ijambo ry'Imana. Biskanesa Guds ord. Abikorinto ba mbere igice cya 11 ku murongo wa 23 n'ibiri gushika kuri 26. Kuko icyo nahawe n'umwami wacu arico nabashikirije namwe yuko umwami Yesu mu ijoro yaguzwemwo yabiriye umutima akawushimira Imana akawumanyagura akavuga ati uyu n'umubiri wanje ubatangiwe murahora mugira mutya kugira ngo kibe icibutso canje. Nigikomba kigenza ryo bayirere kurya arababwira ati iki gikombe n'isezerano risha ryo mu maraso yanje. Murahora mugira mutya uko muzonywako kugira ngo kibe icibutso canje. Uko murya uwo mutsima kandi uko munywera kuri ico gikombe muba mumenyekanishije urupfu rw'umwami wacu kugeza hazozira. Vi börjar berättelsen med den första nattvarden. Turiko turavuga inkuru ngene vyagenze isangira rya mbere. Det är torsdag kväll och följande dag vet Jesus att han ska dö. N'umunsi wa kane ku mugoroba niho bakoze bino niho basangiye ariko buca bwaca acaja kwicwa. Nu har jag en fråga till er. Nobabaza mwebwe mwese. Vilka sitter vid bordet vid den första nattvarden tillsammans med Jesus? Vilka är det? Ndababaze ni bande bari bicaranye na Yesu mu gihe yatanguza iryo sangira. Det är lärjungarna. Nabigishwa biwe. Hur många var lärjungarna? Bega bari bangahe? 12. Nej. 12.
n'ababiri 12 lärjungar. abigishwa 12 Sitter alla med vid nattvarden? mbega bose bari bicaye kuri iyo meza basangirirako? Sitter Judas med vid nattvarden? mbega na Yuda yicaye muri bo? Ego. det är sant. Sitter Petrus med vid nattvarden? mbega Petero yari yicaye kuri iyo meza? Ego. Yeah. Men Jesus vet redan att Judas ska förråda honom. ariko Yesu yagazi yuko Yuda hava mugurisha. Jesus vet redan att Petrus ska förneka honom. Yesu yarazi yuko Petero hava mwihakana. Jesus vet redan att alla de andra 10 lärjungarna kommer att överge honom. kandi Yesu yarazi yuko nabo 10 basigaye bari bagiye kumuheba bakamuhunga. Vilka är de första som får nattvarden av Jesus själv? mbega ni bande batanguranye irisangira na Yesu wenyene ubwiwe? Har ni tänkt på det? muravyumvira? Vilka är de? ni bande? Det är en förrädare. Det är en förrädare. ni bamwe bamugurisha, Det är en förnekare. abamwihakanye, Och det är resten fegisar. n'abandi bahavuye bamuhunga. Skulle de få nattvarden hos er? uwo abantu nk'abo mwosangira? Det är mwosangira tveksamt. abantu nk'abo. Men Jesus ger bröd och vin till Judas. ariko Yesu yarahaye umutsima n'igikombe abiha Yuda Till Petrus. na Petero Till alla andra lärjungar. n'abandi bigishwa 10. Kom ihåg det. muvyibuke ivyo. Den första nattvarden. n'isangira rya mbere yagize Yesu, När Jesus själv ger bröd och vin. aho Yesu wenyene yatanze umutsima n'umuvinyu. Han vet att Judas kommer att förråda mig. yarazi ati Yuda ahava ngurisha, Han vet att Petrus kommer att ati förneka mig. Petero nabo ahava nyihakana, Han vet att alla andra kommer att överge mig. abandi nabo bagiye kumuheba bamute bagende. Men han ger dem brödet. ariko arabasangiza Det är för eran skull jag dör. ati ni ku bwanyu ngiye gupfa, ngiye kubafira. Och han ger dem alla vinet. abaha umuvinyu bose, Och säger, detta är det nya förbundet genom mitt ati riri blod. isezerano ryanje ryo mu maraso yanje agiye kubavira. Vi går vidare i berättelsen. reka tubandanye mu nkuru. Jesus tar med sig lärjungarna efter måltiden ut till en trädgård. yaciye ava ngaho Yesu ajana nabo bigishwa biwe muri rya tongo ry'Getsemani. Och någon gång mitt i natten, hagati na hagati mw'ijoro, när lärjungarna sover och Jesus igihe ber, bose bari basinziriye Yesu yariko då arasenga. kommer Judas tillsammans med en skara vakter. aho muri iryo tongo nyene niho basinziriye abandi. Yuda yaciye azana ca gitero, Och tar Jesus till fånga. barafata Yesu kugira ngo bamujane. Sen för man Jesus till översteprästens palats. hama kw'iherezo bamujana ku muherezi mukuru. Klockan är kanske 2 på natten. kumbure saa zibiri, saa munani y'ijoro Eller 3 på natten. canke saa 9. Men då håller man det första förhöret med Jesus. ariko batanguye kumviriza Yesu ni bande? Det är översteprästen. n'umuherezi mukuru. Det är de andra judiska ledarna. abandi barabarongoye abayuda. Och lyssna nu. mwumvirize neza. Då anklagar man Jesus för hädelse. batangura rero kumwagiriza ibinyoma. Man säger, du har talat mot templet. waravuze nabi ingoro. Det var förbjudet på Jesu tid. ico gihe vyari bibujijwe kuvuga nabi ingoro y'Imana. Att uttala sig illa om templet i Jerusalem kunde leda till dödsstraff.
kugira ngo uvuge nabi ingoro i Yerusalemu igihano waronka cyari ico kwicwa. Någon hade hört Jesus säga: riv ner det här templet så bygger jag upp det på 3 dagar. Omwana avuga ati twarumvise avuga ngo senyura runo rusengero mu minsi 3 no kubaka. Men vi vet att Jesus inte pratade om templet i Ariko Jerusalem. yuko atariko aravuga ku rusengero rw'i Yerusalemu. Han talade om sig själv. Ariko yariko arivuga ko. Men det fanns fler anklagelser. Ariko hariho nabandi bamwagiriza ibintu. Man anklagade Jesus för att ha förlåtit synder. Baramubwiye bati kandi wewe warahariye umunyabyaha. Människor kan inte förlåta synder. Ivyo ntibishoboka ko ushobora guharira Det umunyabyaha. finns bara en som har makt och kraft att förlåta synd. N'umwe gusa ashobora guharira ibyaha ari mu ijuru. Och det är Gud själv. Ni Imana yonyine. Om en människa säger din synd är förlåten, Umuntu arinze avuga ngo ibyaha byawe urabihariwe, då gör man sig själv till Gud. uwo yigize Imana. Man hade flera anklagelser. Bariho rero n'ibindi bamwagiriza. Han har botat sjuka på sabbaten. Ati kandi yarakijije abagwaye ku isabato. På sabbaten är det förbjudet att arbeta. Kuko ku isabato byari bibujwe gukora. Men Jesus sa att Gud vill hellre se barmhärtighet än offer. Ariko arababwira ati Imana ni nyembabazi ikora ibikorwa byayo. Man hade anklagelse efter anklagelse efter anklagelse. Bagerageje kumwagiriza ibinibi kandi ari binyoma. Och allt handlade om att Jesus hade brutit mot de religiösa reglerna. Babona bamwagiriza yuko yarenza amabwirizwa amategeko y'amashengero ryabo. Men man lyckas inte få fast Jesus. Ariko ivyo bavuga byose nta byari bihwanye ngo bimufate. Man har förhört honom hela natten. Bagerageje kumwagiriza ibinyoma ijoro ryose. Till sist ställer sig översteprästen upp. Iherezo rero umuherezi mukuru aravuga ati, Och så frågar han rakt ut: aramubaza ati, är du Messias, mbega uri Mesiya, den välsignades son? umwana yahezagiwe? Och för första och enda gången svarar Jesus tydligt: Ubwa mbere kandi n'ubugira kandi yaramwishuye neza. ja, det är jag. Egome ndiwe. Då river översteprästen sönder sina kläder Umuherezi mukuru acayitaburiya kw'impuzu yambura impuzu. och säger: nu behöver vi inget mer. Ubu nta bindi dukeneye. Ni har alla hört, han har Mwese hädat. mwumvise ivyo yivugiye. Vi tror inte att Jesus hädade. Twibaza yuko bamuhara bati uyu nditwereka ko ari umurongo. Jag tror och bekänner att Jesus är Messias, Guds son i mänsklig gestalt. Ariko twe turizera yuko Yesu ari Mesiya, umwana w'Imana nzima. Jag tror att Jesus är Gud i mänsklig gestalt. Kandi Yesu yari Imana yiyambika umubiri. Och att han därför har makt att förlåta synd. Kandi yarafise ububasha bwo guharira ibyaha. Att han kan bota de Kandi sjuka. agashobora gukiza abagwayi. Att han kan förlåta alla synd. Agashobora guharira ibyaha byose. Men för judarna var detta hädelse. Ariko kuba Yuda cyari ikintu kidasanzwe kuvuga uko. Vet ni vad straffet var för hädelse i Gamla testamentet? Murazi ingene byavugwa mu isezerano rya kera. Vilket är straffet för hädelse i Gamla testamentet? Ni biki byatsindisha umuntu mu isezerano rya kera? Det är en svår fråga. Ni kibazo kigoyi. Jag tror jag vänder mig mot pastorerna. Nagomba guhindukirira abapasitori. Någon? Hariho wowe kwishura. Straffet för hädelse i Gamla testamentet var att bli stenad. Igihano ca mbere cavugwa hariya mu isezerano rya kera, uwacumura cane yategwa amabuye. Och om ni vet vad som hände med Stefanos, den första kristna Muravyibuka martyren. ibyabaye kuri Stefano. Vad gjorde man med honom? Bamukoreye iki? Man stenade honom. Bamuteye amabuye. Då var Paulus med och han gillade det han såg. Bamuteye amabuye arafa. Enligt den judiska lagen skulle Jesus bli stenad. Mu mategeko y'abayuda rero Yesu nawe yarakwiye gutegwa amabuye. Men det är inte det som händer. Ariko siko byabaye. De judiska ledarna tänker något annat. Abakuru bo mu Bayuda hari kindi biyumvira. Så från översteprästens palats går man till Pilatus palats. Bamukuye ku muherezi mukuru bamujana kuri Pilato, kwa Pilato. Pilatus var ingen jude. Pilato ntabwo yari umuyuda. Han var romare. Yari umuroma. Han var den
högsta juridiska, politiska och militära makten. yari afite ububasha bwose bwo guca imanza eka n'umusozi akomeye. Så de judiska ledarna tar med sig Jesus. Bamujanye kwa Pilato, Och så går man till Pilatus. bamushikiriye, Och så säger man till Pilatus: baramubwira bati, den här mannen förtjänar dödsstraff. uyu mugabo akwiye kwicwa. Och Pilatus frågar: vad har han gjort? Ati none yakoze iki? Då säger de judiska ledarna: bakuru b'abayuda baravuga bati, han säger att han är judarnas kung. ngo yavuze ati n'umwami w'abayuda. Det är en helt ny anklagelse. Icyo ni kindi kirego. Det var ju inte det man hade pratat om i översteprästens palats. Ivyo sivyo bavugiye umuherezi mukuru. Då hade man ju sagt att han har talat mot templet. Bavuga ku vyerekeye ingene yavuze nabi ingoro y'Imana. Då hade man ju sagt att han har botat på sabbaten. Bamubwira yuko yakoze ibitangaza yakije abagwaye ku isabato. Och att han har förlåtit synder. Ko yahari ivyaha. Men när man kommer till Pilatus, Ariko bashize kwa Pilato nyapolitiki. då säger man något helt annat. Bavuze binyuranye n'ivyo. Då säger man: han säger att han är judarnas kung. Yavuze ngo n'umwami w'abayuda. Och vad betyder det? Ivyo navyo bigomba kuvuga iki? De säger: han vill utmana romarriket om makten. Agomba kurengera abaroma kugira ngo abe umwami. Så det börjar med en religiös anklagelse. Hatanguye ibijanye n'ivy'idini. Men när man kommer till Pilatus har man ändrat sig. Bashitse kwa Pilato barabihindura. Och så är det en politisk anklagelse. Uwo rero ni imbere y'umunyapolitike niwe bagiye kumwagiririza imbere yiwe. Man ljuger. Barabesha. Och Pilatus förstår. Kandi Pilato yaratahura. Så han säger direkt: Yarabivuze ubwo nyene. Nej, jag kan inte finna den här mannen skyldig till någonting som gör att han förtjänar döden. Ndabona yuko atakiriho kimwagiriza ko uyu muntu akwiye kwicwa. Vi har 4 evangelier. Bafite ubutumwa bune: Matteus, Markus, Lukas och Johannes. Matayo, Marko, Luka na Yohana. Alla berättar samma sak. Abo bose bagiye bavuga bimwe. Pilatus förstår att Jesus är oskyldig. Barabona bati Pilato aravuga ati uyu muntu nakwiye kwicwa. Och han försöker befria Kandi Jesus. yagerageje kumubohora. Han vill inte döma Jesus till döden. Yagomba gutsindisha Yesu ngo atsindirwe urubanza rwo gupfa. Han förstår att det är lögn. Yarabona yuko ari binyoma. Han förstår att det är avundsjuka. Yagomba yuko bamugiriye ari. Så vad gör Pilatus? None Pilato yakoze iki? Det första han gör, Icambere yakoze, det berättar Lukas evangeliet. muri Luka niho habisigura neza. Det är att han skickar Jesus till Herodes. Yaciye amurungika kwa Herode. Och han tänker: det här är inte mitt problem. Herodes får ta hand om det här. Ati kisi kibazo ciwanje ndaba. Ni kibazo ca Herode ni bakwiye kucicakira. Herodes var en av makthavarna som romarna hade utsett. Kandi Herode nawe yareshitweho n'abaroma kugira ngo aganze aho hantu. Och Pilatus tänker: jag vill inte ta ansvar för den här mannens död. Ati jewe sinkwiye gukurikirana ibi by'uyu mugabo nabi byakire Herode. Så han skickar Jesus till Herodes. Yarungise Yesu kwa Herode rero. Och det står att Herodes blev mycket glad när han fick träffa Jesus. Herode biranditswe yuko ngo yanezerewe abonye Yesu. Och han ställer massor av frågor till Jesus. Yamubajije ibibazo byinshi. Men Jesus tiger. Yesu arugara umunwa ntaco yavuze. Till slut blir Herodes arg Herode arashavura. och skickar tillbaka Jesus till Pilatus. Akamurungikira kwa Pilato, amusubiza kwa Pilato. Och så säger han: det är ditt ansvar. Amwishura ati Pilatus hade nog hoppats att Herodes skulle frikänna Jesus. Pilato yaraza ati kumbure Herode araja kumumenya mutahuri. Men nu får Pilatus tillbaka Jesus. Ariko abona murungikiwe Pilato. Och en gång till säger han till de judiska ledarna: den här mannen är oskyldig. Pilato rero aravuga abwira abayuda terego uyu muntu ntacambo nafita. Men enligt Lukas och Johannes evangelium Mugabo muri Luka na Yohana så säger Pilatus: Pilato yavuze ati jag kan ge den här mannen en läxa. nomuha akabazo. Kanske det räcker. Kumbure coba kimaze. Ni vet att innan Jesus blev korsfäst blev han piskad.
murazi yuko imbere yuko Yesu abambwa yabanje yarakubiswe. Han blev piskad 39 gånger. Yakubiswe inshuro 39. Det ingår inte i korsfästelsen. Ivyo nibijanye no kumusaraba hariya. Varför blev Jesus piskad? Kubera iki yakubiswe yatonaguye. Några bibeltolkare, Biblia bamwe barabisigura, de säger att det var Pilatus försök att rädda livet på Jesus. aho Pilato bavuga bati yagerageza ko yorokora Yesu. Om jag misshandlar honom riktigt mycket så han nästan dör, Hamwe no mukubita bakabona ko ageze kure nko hafi gupfa, då kanske de judiska ledarna är nöjda. kumbure nza kuba nezereje abayuda, Och så kan jag släppa honom. kumbure nkamurekura, Jag vill inte döda honom. singomba kwica Yesu. Så Jesus blir piskad, Arakubitwa, aratonagurwa, han blir slagen, arakubitwa cyane, han blir hånad, arageragezwa kugirwa och nabi, han blir spottad på. ariko byose barabimukorera. Sen för Pilatus fram Jesus. Kwiherezo Pilato araza imbere ya Yesu, Då har man tryckt en törnekrona runt hans huvud. amwambikisha urugori rw'amahwa mu mutwe, Man har satt en mantel på honom. bamwambura wa mwambaro yari afite. Han är blodig och sönderslagen. Yari yamaze yari afite inkovu nyinshi. Och så säger han, titta, här är eran kung. Uyu mwami wanyu. Då ropar folket, Bose basemerera rimwe, korsfäst, mubambe, korsfäst, mubambe, korsfäst. mubambe. Men Pilatus vill inte. Ariko Pilato n'ubundi yari bwabigomba. Han tänkte att de skulle känna förbarmande när de såg honom. Iyo bamaze yagira ati nibabona ibyo bamaze kumugirira byonyene bagira imbabazi En bamurekure. misshandlad, sönderslagen människa. Ukuntu yari yatonaguwe yamberewe yagira ati baragira imbabazi tumurekure. Då gör Pilatus sitt tredje försök att rädda Jesus. Yagerageje ubugira gatatu rero kugira ngo ashobore kurokora Yesu. Det fanns en tradition Hariho umugenzo på påskhögtiden. umunsi wa Pasika, Då brukade de romerska makthavarna alltid frige en fånge på folkets önskan. hariho itegeko ryemerera umutegetsi w'umuroma kurekura imbohe imwe bari basanzwe baboshwe ngo arekurwe yidegenze. Och nu tänker Pilatus, Pilato ariyumvira ati, de judiska ledarna ger sig inte. ati abayuda ndazi ko kumbure bibagora, De vill ha Jesus dödad. bagomba ko Yesu apfa. Men med folket är det annorlunda. Ariko abari hambavu yagira ati kumbure bobo. Bara några dagar tidigare har hela folket sjungit Hosianna. Imbere yaho mu gatoya bari basemereye abantu ati Hosiana, Hosiana. När Jesus rider in i Jerusalem. Iyo Yesu yariko aragenda i Yerusalemu, Och Pilatus tänker, Pilato ariyumvira jag ati, ska låta folket bestämma. leka abantu nabo bafata ingingo, Inte de judiska ledarna. apana bo barongoye bo bayuda Inte jag. canke jewe. Men nu ska jag ge folket ett val som de inte kan göra fel på. Leka ndabe abatagiriye nabi ico nabo bavuga. Jag ska ta fram den värsta brottslingen jag har i mina fängelsehålor. Ati ndabe umwe mu bambuzi bari bameze nabi mwibohero. Jag ska hitta en mördare, en tjuv och en misshandlare. Fate wa mwambuzi umwicanyi ameze nabi ndamuzana. Och så tar han fram Jesus Barabbas. Shiruhande iwe Baraba. Och på andra sidan står Jesus från Nasaret. Hama kandi hambavu hari Yesu nawe. Jesus från Nasaret har botat de sjuka. Yesu kuvi Nazareti yari yarakirira abagwaye. Han har mättat de hungriga. Yarahagije abari bashonje. Han har talat nåd och hopp till de fattiga. Yaravuga akaremesha abari bakenye. Jesus Barabbas har stulit från de fattiga. Uwo Baraba nawe yari yarivye abakene. Han har mördat dem som han inte tycker om. Akica n'ababona ko badakwiye kubaho. Han har ställt till problem hela sitt liv. Yari yakoze ibibi mu buzima bwiwe. Vem skulle ni välja? None mwohitamwo nde? Pilatus tänker, det här är självklart. Pilato we yaharura yuko ati ivyo birumvikana ko baja guhitamwo Baraba ko abari abambwa. Nu kommer folket att välja att Jesus från Nasaret ska bli fri.
ati ndazi yuko abanyagihugu baja guhora bati Yesu narekugwe abohogwe. Och att rövaren Jesus Barabbas ska dö. Ariko Baraba wagize nabi ni wakwiye gupfa. Så han för fram de två männen. Arashimbera abo bantu babiri. Och nu ställer han frågan till folket. Arabaza abantu rero. Vad ska jag göra med Jesus från Nasaret? Bega ngorikina Yesu i Nazaret. Och till Pilatus stora förvåning och chock. Ariko Pilato idamutangaje. Så börjar också folket ropa. Abantu nabo nyene basemerera icarimwe. Korsfäst! Mubambi! Korsfäst! Mubambi! Korsfäst! Mubambi! Han frågar igen. Arababaza kandi. Han får samma svar. Kandi aronga ikibazo nyinshi. Mubambi! Korsfäst! Mubambi! Korsfäst! Mubambi! Då gör Pilatus en sista sak. Agira ikintu ca nyuma Pilato. Inför hela folket abantu bose bakoraniye ngaho tar han fram en stor balja med vatten. Afata kombe kirimo amazi. Gukaraba amaboko. Yaciye afata amazi arakaraba. Gukaraba amaboko. Tvätta händerna. Han tvättar sina händer. Arakaraba amaboko yiwe. Tindakaravye. Alla kan se. Bose barabibona ati ndakaravye. Och alla kan förstå. Kandi bose bagiye gutahura. Vad är det Pilatus vill säga? Ico Pilato yaravuze. Den här mannen är oskyldig. Uyu muntu ntiyarakwiye gupfa. Och jag vill inte ha del i detta. Kandi ivyo singiye kuvyinjiramo jewe. Men till sist är han ändå tvungen ariko kwiherezo att utlämna Jesus atanga Yesu ngo bamubambe till att dö på korset. ngo afire ku musaraba. Vad har hänt med Jesus? Bega habaye iki none byabaye genze gute kuri Yesu? Först blev han anklagad hos översteprästerna Ubwa mbere yaciriwe urubanza n'umuherezi mukuru för att ha hädat mot Gud. ko yigize Imana. Sen blev han anklagad inför Pilatus Kandi na Pilato nawe aramucira urubanza att han ville ta makten från kejsaren. uko yaragombye gufata ikibanza ca Kaisari. Vi vet att inget var sant. Turazi yuko izotana n'ukuri kwarimwo. Man ljög för att få bort honom. Barabesha kugira ngo bamwikure. Man använde falska vittnen. Bazanye abantu abashinga intahe z'ibinyoma. Men lyssna nu, det blir värre. Ariko mwumvirize ngene vyabananije biguma. Varför stenade man inte Jesus? Kubera iki batateye amabuye Yesu? Varför gick man till Pilatus? Kubera iki bamujanye kwa Pilato? Varför ville man ha Jesus korsfäst? Kubera iki yabambwe? Jo, i 5:e Mosebok, Mu gusubira mu vyagezwe 5:e Mosebok kapitel 21, murongo wa 21 vers 22 och 23, umurongo wa 22 23 så står någonting som har betydelse. hari ico bisigura uwabamanitswe ku musaraba. 5:e Mosebok kapitel 21, Gusubira mu vyagezwe 21 umurongo wa 22 23 vers 22 och vers 23. 22 23 ivyo bamanitswe ku giti. Umuntu yakora icaha gikwiye kumwicisha bakamwica bakamumanika ku giti, umuvyimba wiwe ntuzurare kuri ico giti, ariko ntimuze mubure kumuhamba kuri uwo munsi nyene, kuko umanitswe ku giti ari ku muvumo w'Imana. Nuko mumuhambe kugira ngo ntimwanduze igihugu Uhoraho Imana yanyu yabahaye kwishamvu. Man vill inte bara döda Jesus. Ntibagomba kwica Yesu gusa. Då hade man stenat honom. Bari kumutera amabuye. Nej, man vill göra något annat. Ariko bagomba gukora ikindi kidasanzwe. Man vill visa för hela folket i Jerusalem Bagomba kwereka abari Yerusalemu bose att den är Jesus från Nasaret uwo Yesu av Nazareti som nu blir upphängd på ett kors. agiye kumanikwa ku musaraba. Han är inte bara utstött av människor. Ntamanitswe gusa, Han är förbannad av Gud. nikivume ku Mana. Och man vill
få stopp på alla rykten runt Jesus. bagomba gukuraho amajambo yose yavugwa kuri uwo Yesu, Att han skulle kunna vara en profet. bavuga ati kwagiye kumuvugishwa n'Imana ariko bavyice, Eller att han skulle kunna vara Messias eller en frälsare. canke ko yoba Mesia umucunguzi. Om du vill få alla att förstå att han inte är det, Bamaze kubona ko ivyo byose atana kimwe abereye, så fanns det bara ett sätt. hari ikintu kimwe gusa Få honom upphängd på en träpåle. reka rero amanikwe, ivyo byose bizoba bifuye. Då vet alla, han är förbannad av Gud. Batuyo ni kivume ku Mana. När Jesus hänger på korset Yesu ari ku musaraba, så lider han inte bara i kroppen, ntiyarababariwe gusa ku mubiri, utan han lider också alla de kval, all den ångest ariko yababazwa nabo bose bariho basigaye, som kommer av att människor tror att han är förbannad av Gud. akababazwa nuko abantu bagiye gutahura ko kumbura ari kivume ku Mana. Men det händer mer. Ariko hari ibindi byakoretse. Alla 4 evangelier säger 2 saker till. Ubutumwa bune ngo tubusoma, När Jesus hänger på korset, ari baravuga bati igihe Yesu yaramanitse ku då musaraba, låter Pilatus sätta upp en skylt. baramwambitse igitambara, Han spikar upp en skylt ovanför. hanyuma hejuru iyo bari bambitse igitambara, Och så står det: här är judarnas kung. abati uyu ni umwami w'abayuda. Och när judarna ser det säger de: nej, ta bort skylten. Ateka kuraho icyo gitambara. Men då säger Pilatus: nej, det jag har skrivit har jag skrivit. Atari Pilato arabisha ati namba icyo nanditse nacanditse. Vad är det Pilatus vill säga? Mbega Pilato yagomba kuvuga iki? Pilatus ville inte döda Jesus, Pilato ntiyagomba kwica Yesu, men han blev tvungen. ariko yarategetswe. Och när han ändå måste döda Jesus, Amaze kubona ko ategerezwa ko Pilato Yesu yicwa, då passar han på att göra en politisk poäng. aca yerekana rero ko ari bijanye n'ivya politike, Och så skriver han: aca yandika ati så här går det med judarnas kung. uyu ni umwami w'abayuda. Om någon av er vill göra uppror mot Rom, Iyo rero mugomba kugira ico mwitwara, titta här, så här går det. rero abangere bigenda. Så han vill tala om för alla Yagomba kubwira abari bo bose, att den där Jesus från Nasaret, uwo kuva i Nazareti, Yesu w'i Nazareti, han har ingen makt. nta bubasha agira, Han är ingen ledare. ntabwo ari Det umurongozi, är ingen ni kan följa. kandi nta uriho akwiye kumukurikira. Han är helt kraftlös. N'umuntu ataca arico, Han kommer snart att dö. agiye gufa mu kanya. Så de judiska ledarna, Abari abarongoye abayuda när de får Jesus korsfäst, bamaze kumumanika, så vill de säga: titta på Jesus. batiraba Yesu, Han har ingen andlig kraft. nta nkomezi Han är agira, ingen andlig ledare. nta burongozi buri mu bwari muri Han kan aldrig komma från Gud. ntabwo yoba yavuye ku Han Mana, är förbannad av Gud. ariko yavumwe n'Imana. Pilatus säger: Pilato aravuga ati Jesus från Nasaret, uwo Yesu kuva i han har Nazareti ingen politisk makt. ntabwo yari umunyepolitiki, Han kan inte förändra någonting. ntacyo ashoboye guhindura Han är ikintu. snart död. mu kanya arapfa. En sak till berättar alla evangelier. Hama kandi mu butumwa baravuga bati När Jesus hänger på korset, Yesu amanitse ku musaraba, så sitter bödlarna hariho abari bangaho iruhande på marken framför honom, imbere yiwe, och de har hans kläder. bari bamaze gusangira impuzu ziwe, De man korsfäste, bamumabambye, de var alltid nakna. yari abamabangwa baba bari gusa, Inte en tråd på kroppen. nta kintu cyaba kiri ku mubiri wabo. Tänk er vilken skam. Wumva ko ari ibiteye isoni, Helt naken. ari gusa, Alla kan se dig. bose kugira ngo bamubone aramenya, Tanken är att skapa skam kugira ngo bamuteze isoni och förnedring. kandi bagaragaze ko atacaye arico. Och medan Jesus fortfarande lever, Igihe Yesu yari akiri muzima, så börjar bödlarna spela tärning om hans kläder. batangura kugabanganya impuzu ziwe abari ngaho. Kan ni förstå? Murabitahura. De vill att Jesus ska se
bagomba ngo Yesu abibone akiri muzima innan han dör, imbere yuko apfa, att allt han äger ivyo yari afiditwa ko ari ivyiwe delas upp på andra. babigabangananye babihanahana. Vad har han kvar? Mbega none asigaranye iki? Ingenting. Nta kintu na kimwe yari asigaranye. Andligt sett Mu buryo bw'imhemu säger man han är förbannad av Gud. uyo yaravumwe n'Imana. Politiskt sett Mu buryo bwa politiki han är helt värdelös. harwa ko ari umunyacubahiro ariko nta nkomezi. Ekonomiskt sett Mu buryo bw'ubutunzi allt han har ägt ska andra nu få. ivyo yari asanganywe bigiye kugabanganywa abandi. Och när Jesus hänger på korset Yesu kandi ari ku musaraba, och folk står runt omkring, abantu bamukikije ngaho, så hånar de honom. baramutuka, baramucurira. Det är något konstigt med den här berättelsen. Ni inkuru ibabaje. Var Jesus skyldig? Yesu yari yakoze iki? Oh ja. Nta na kimwe. Han var oskyldig. Nta kintu cariho cyo kumutsindisha. Men vilka är de skyldiga? Ariko vyongeye birashika ko umuntu ashika mu mwanya nk'uyo. Jag kan räkna upp några. Ndoshaka kubiganira bamwe. Judas är skyldig. Yuda wenyene yarabonye ko yaracumuye. Han förrådde Jesus. Yaragurishije Yesu. Petrus är skyldig. Petero nawe nyene yarakoze nabi. Han förnekar Jesus. Arihakana Yesu. De övriga lärjungarna, Abigishwa bandi basanzwe, de är också skyldiga. De övergav nabo nyene Jesus. barabatsindwa kuko baramutaye baragenda. De judiska ledarna, Abarongozi b'Abayuda de är skyldiga. barabatsindwa, De hade falska anklagelser. baramwagirije ibinyoma. De ändrade sina anklagelser. Mbere bahindagura ibirego bari bamufise Allt för att bli av med Jesus. kugira ngo batange Yesu abambwe. Pilatus, Pilato nawe nyene, han är skyldig. nawe nyene hari ivyo aregwa. Han visste att Jesus var oskyldig. Yarazi yuko Yesu atakimwagiriza cukuri. Ändå blir han till sist ansvarig för Jesu död. Ariko kwiherezo tanze Yesu ko abambwa. Men lyssna nu. Ariko mwumvirize neza. Det som är konstigt i den här berättelsen Mu bijanye n'iyi nkuru ibitangaje, är att det är den oskyldige som dör uwatsinzwe n'urubanza uko akwiye gupfa, och de skyldiga som går fria. hama bari bakwiye abatsindishijwe n'urubanza bakaba babarekura bakidegemvya. Hörde ni vad jag sa? Mbega mwumva ico navuze? Den oskyldige dör, Abariho abataco bagirizwa bakicwa, men de skyldiga ariko bafise ivyo bagirizwa går fria. bakarekugwa. Jesus har blivit prövad av de judiska ledarna. Abo Yesu yatsindishijwe n'Abayuda, abarongoye Abayuda. De har flyttat Jesus till en högre instans, Bamuduganya ahantu kugira ngo aboneke neza, till den romerska makten. kugira ngo bamushikirize abartwaya umukuru w'Abaroma. Och Jesus blir dömd till döden av judarna Kandi abo Bayuda batsindisha Yesu ngo yicwe och av den romerska makten. imbere y'umutwara Uburoma. Men det finns en rättsinstans till. Ariko hari kindi gisigaye. Vilken instans är det? Ni igiki? Imam. Hariho hasigaye Gud. När människornas olika rättsinstanser igihe abari ataco bagirizwa batsindishijwe har dömt Jesus till döden, abatsindishije Yesu ko yokwicwa, när de mänskliga domarna har sagt igihe abategetsi bari bafashe inyo ngingo han är förbannad av Gud, ko yahanywe ari kivume ku Mana, han ska aldrig ha någon makt, nta nkomezi na zimwe afita, han ska aldrig ha någon egendom, nta n'ubutunzi azokwigera, hans namn ska glömmas, izina ryiwe rigiye vi ska kuzokwibagiranwa, aldrig mer prata om vad han har nta sagt och udasubira gjort. kumuvugako. Då finns det en instans till, Hariho icari gisigaye, och det är Gud Fader allsmäktig. Imana yo mwijuru kandi ifise ububasha bwose. På tredje dagen Umunsi ugira gatatu efter att Jesus har blivit dödad, yamaze kwicwa, då griper Gud in Yesu Imana yacitangura gukora, och uppväcker Jesus från de döda. ikura Yesu mu bapfuye.
Och när han gör det kandi Imana ibikoze så återinsätter han Jesus hama rero arahagurutsa Yesu som sin son amuhagurutsa kandi amuvuga ko ari umwana wayo med makt och välde. kandi afise ububasha. Vi läser Romarbrevet 1. Dusome mu Baroma igice cya mbere Romarbrevet 1, vers 1-4. umurongo wa mbere turashika ku murongo wa 4. Abaroma igice Paulo yandikiye Abaroma igice cya mbere umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 4. Paulo umugurano wa Yesu Kristo nahamagariwe kuba intumwa narobanuriwe ubutumwa bwiza bw'Imana ubwo yasezeranye kera mu kanwa kabo yavugisha mu byanditswe byera buvuga iby'umwana wayo yavutse mu rubyaro rwa Dawidi mu buryo bw'umubiri yerekanywe ko ari umwana w'Imana mu buryo bwa mpwemu yera ukuzuka kwiwe kwavyerekanishije ubushobozi ni Yesu Kristo umwami wacu. Vad är det Gud säger när Jesus uppstår från de döda? Mbega Imana yavuze iki Yesu amaze kuzuka? Jo, han säger, du är min son. Uri umwana wanje. Är Jesus förbannad av Gud? Mbega Yesu yari yaravumwe n'Imana? Svar nej. Inyishu ni okay. Han är Guds älskade son. N'umwana w'Imana kandi Imana ikunda. Judarna ville säga han är förbannad av Gud. Abayuda bavuga ngo yavumwe n'Imana. Men Gud säger, detta är min älskade son. Ariko Imana nayo ikavuga iti uyu n'umwana wanje kandi nkunda. Men inte bara det. Sivyo zonyene. Han får all makt i himmelen och på jorden. Ahawe ububasha mu ijuru no mu isi. Vad var det Pilatus ville säga? Mbega Pilato yagomba kuvuga iki? Den här mannen har ingen makt. Uyu muntu nta bubasha agira. Han kommer inte betyda någonting i mänsklighetens historia. Ashobora kuzogukora. Men när Gud uppväcker honom från de döda, ariko Imana imuzuyimukuye mu bapfuye, då får han makt och välde. Acaronka ububasha bwose mu ijuru no mu isi. Så det Gud gör icyo ni Imana yakoze är att han underkänner Pilatus dom. Imbere y'ugutsindishwa na Pilato, han underkänner folkets rop att Jesus ska korsfästas. Igihe bose bavuga ngo nabambwe. Han underkänner de judiska ledarnas försök att döda Jesus. Yarazi yuko abayuda bakuru n'abandi bose bagerageje ibishoboka byose kugira ngo Yesu yicwe. Jesus har blivit anklagad helt falskt. Baramwagirije ibinyoma Yesu. Man har tagit ifrån honom all ära. Icyubahiro cyo barakimukuyeko. Man har förnedrat honom. Baramugwiza n'ubusa. Man har ljugit mot honom. Baramuvuma bakamutsindisha. Hans egna lärjungar har svikit honom. På tredje dagen uppstår Jesus från de döda. Vad skulle du göra om du var Jesus? Tänk efter. Tänk att människor har anklagat dig för något du aldrig har gjort. De har ljugit om dig. Och de har ändrat sina berättelser. Allt för att få fast dig. De har klätt av dig naken. De har misshandlat dig på det värsta tänkbara sätt. De har spottat på dig och hånat dig. Och de har långsamt torterat dig till döds. Barakoze ibishoboka kugira ngo abambwe. Vad skulle du göra om du fick livet tillbaka? Om du inte bara fick livet tillbaka, om du dessutom fick makt och kraft. Om du inte längre var en svag människa utan hade hela himmelens härskara med dig. Låt mig berätta vad jag skulle göra. Först skulle jag reta upp Petrus. Skulle jag skälla ut honom ordentligt. Sen skulle jag få honom att tigga för sitt liv. Men sen skulle jag skjuta honom ändå. Judas har ju redan tagit livet av sig. Så jag letar upp resten av hans familj. Jag ska ge igen.
nosubiye ngakora kandi. Sen skulle jag söka upp resten av lärjungarna. Noravye wa muherezi mukuru. Och jag skulle skjuta efter dem. Numva ko no mukuyeho. Jag skulle hota dem. No mukuyeho. Jag skulle jaga dem. No mukuyeho. Sen hanyuma skulle jag leta upp översteprästen. No hamagaye wa muherezi mukuru. Den lögnaren. Och muherezi umubeshi. Den falske ormen. Muherezi mubi kandi ngayanzoka. Jag skulle ge igen. No subiye kandi kumubwira. Jag skulle hämnas. No muhereze mwenu kundewe subira. Sen skulle jag bränna hela templet. Och sen skulle jag skjuta en missil emot Rom. Så hela staden utplånades. Man skulle ge igen. Eller hur? Men vad gör Jesus? Vad gör Jesus? Vi kan läsa från Matteus 27. Matteus kapitel 27. Vers 26. Vi måste titta här. Matteus 27. Vi kan läsa vers 24 till vers 26. Dusome guhera ku murongo wa 24 tugeze 26. Matayo 27:24 kugeza 26. Maze Pilato abonye ko arushwa n'ubusa, ariko ko barushirijeho kuvyura umugumuko, yabira amazi arakaraba imbere y'ishengero, ati jeho ndacuna kubwa amaraso y'uyu mugororotsi n'ivyanyu. Abantu bose baramwishura bati, amaraso yiwe arabari twebwe akora n'abana bacu. Maze abarekurira Baraba, ariko Yesu aramutonagura amutanga wabambwe. Vad är det folket säger? Mbega abantu bavuga ngo iki? De säger, om vi gör fel, iyo dukoze nabi, då kan du ta blodshämnd. Ukoze nabi wajana amaraso mu muryango wawe. Om vi gör fel kan du döda oss. Iyo dukoze nabi ushobora kutwica. Du kan döda våra barn. Urashobora kwica n'abana. Alla våra familjer. Umuryango wose ugahona. Det är hemskt. Urumva ko byari bibabaje cyane. Men får jag fråga er? När Jesus uppstår från de döda, han har fått all makt i himlen och på jorden av Gud Fader. Vad gör han med de skyldiga? Tar han hämnd? Oh ja. Nej. Oh ja. Nej. Får jag ta med till pingstdagen? Kom nu ihåg vad vi läste i Matteus. Folket säger, hans blod kan komma över oss och våra barn. Det vill säga, gör vi fel, då kan du döda oss och våra barn. Jesus har uppstått från de döda. Men han kommer inte för att söka hem. Han har ett annat uppdrag. Han befaller sina lärjungar att göra någonting annat. Vi läser från Apostlagärningarna kapitel 2. Vers 38 och vers 39. Petero arabishura ati, nimwihane
umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone guharigwa ivyaha vyanyu kandi muzohabwa ingabire ariyo mpemu yera kuko isezerano ari ryanyu kandi ari iry'abana banyu n'abari kure bose abazohamagarwa bose n'umwami Imana yacu. Hör ni vad han säger? Bega murumvise ingene yavuze På påsk, på långfredagen, ku munsi wa gatanu wa Pasika så ropar folket, baravuze bati hans blod kan komma över oss och våra barn. amaraso yiwe natubako n'abana bacu. Och de talar egentligen om ett straff över sig själva. Bisabiye igihano kizobabako bwabo. Men på pingstdagen predikas inte om ett straff. Ariko ngaha ku munsi wa Pentekote ntabwo batangaje amajambo y'ibihano birindiriye abo bantu, utan istället kommer ett erbjudande. ariko baratumirwa barahamagagwa, om ni omvänder er, ni mwihane, så kommer alla era synder att förlåtas. ibyaha byanyu biharigwe. Om ni har förnekat Jesus, nimba mwarihakanye Yesu, om ni har övergett Jesus, nimba mwaramutaye, om ni har vänt ryggen mot Jesus, mwaramuhaye imigongo, om ni har ljugit om Jesus, mwaramubesheye, om ni har svurit mot Jesus, mwaragerageje kumuvuma, omvänd er till Jesus, hindukirira Yesu, och din synd är förlåten. kandi ibyaha byawe bica biharigwa. Och du ska få den heliga ande som gåva. uraronka mpemu yera kwingabire. Och sen säger han, hama kandi aravuga ati detta är ett löfte. iryo ni isezerano. Och vilka gäller löftet? Ni isezerano riki? Er och era barn. nta mwana wanyu, det finns inget hot om straff. nta gihano kibarindiriye. Det finns bara ett erbjudande om total förlåtelse. n'umutumiro mwiza w'uko muronka guharigwa ibyaha. Jesus är så annorlunda än mig. Yesu rero aranyuranye na jewe. Han är så annorlunda än oss. Aratanye na twebwe ntituri cyo kimwe. När man tar ifrån honom all hans ära, iyo bamwambutse ububasha bwiwe, när man klär av honom helt naken, bakamusigara aramenya, när man slår honom sönder och samman, bakamukubita kugeza hashigara ari mishisha, när man spottar på honom och ljuger mot honom, bakamuvuma amate bakamukorera ibibi byose, när man kommer med falska anklagelser, bakamuzanira abavuga ibinyoma kuri we, när man säger du är förbannad av Gud, ati bakamubwira yuko ari kivume ku Mana, vi ska aldrig mer uttala ditt namn, ntawe uzosubira kuvuga n'izina ryawe, när man säger du har ingen makt och du har ingen betydelse, nta bubasha ugira kandi ntaco urico, när man tar ifrån honom allt han äger, bafashe bakuba mwaka inzo yarasanganywe vyose, så svarar inte Jesus med hämnd. ariko Yesu icyo bavuga ko ntacyo yababwiye ko bakwiye igihano. När Gud uppväcker honom från de döda, Imana imukuye mu bafuye, och säger du är min välsignade, uri umuhezagiro kuri du har all makt i himlen och på uraronse jorden, none ububasha mu ijuru no mu allt isi, skapat tillhör dig, ibyaremwe byose ni byaremwe wewe, så kommer inte Jesus tillbaka för att ta hämnd, ntabwo ibyabaye aribyo byamugarutsemo, utan för att erbjuda syndernas förlåtelse. ariko abatumira ngo abanyabyaha baze kuri we abababari. Och inte bara det, ata kindi han erbjuder de skyldiga abwira babandi bamwagiriza bakamutsindisha atari byo, att de ska bli fyllda av den ande som fanns i han. asezeranira yuko baje bahabwa na mpemu yera. Kan ni tänka er? Ivyo murashaka kuvyiyumvisha. Petrus som förnekade Jesus, Petero mu yamwihakana, han blir fylld av den heliga. yahawe mpemu yera rutuzwa. Jesus är ingen hämnare. Yesu ntako twomugereranya. Jesus är en frälsare. N'umucunguzi. Amen. Amen. Jesu nashimie. Amen. Jesu nashimie. Taka Jesus. Bibeln säger en sak till.
Bibiliya tubwira kandi kindi när Jesus dör i Jerusalem igihe Yesu yarageze i Yerusalemu så dör han inte bara för Petrus synd ntiyapfiriye ibyaha bya Petero gusa eller för Judas synd cyangwa ibyaha bya Yuda gusa eller för Pilatus synd cyangwa kubera Pilato yakoze eller översteprästernas synd. Han dör för deras synder. sabo bonyene gusa Han dör för dina synder och för mina synder. Yabambiwe ibyaha byawe n'ibyaha byanje. Nu har han kommit tillbaka från de döda. None ragarutse avuye mu bapfuye. Du och jag dödade honom. Jewe nawe twamwishe. Vad vill han säga till oss? Yo tubwira iki? Omvänd dig. Hindura ihane. Vänd dig till Jesus, be om förlåtelse. Hindukira urabe Yesu umusabe imbabazi uraharigwa. Och din synd blir förlåten. Kandi ibyaha byawe birahanagurwa. Halleluja! Imana nishimwe. Halleluja! Imana nishimwe. Halleluja! Imana nishimwe. Det finns ingen synd som Jesus inte kan förlåta. Na kimwe kibaho Yesu atoharira. Om du har förnekat Jesus, nimba baramwihakanye Yesu, han förlåter den synden. Araguhagarira ibyaha wakoze. Om du har svurit mot Jesus, nimba baramuvuze nabi, om du har ljugit mot hans församling, baravuze nabi, din synd kan bli förlåten. Ibyaha byawe birashobora guharigwa. Om du har överlämnat din själ till djävulen, nimba waramuhevye ugafatana n'umwanzi, du kan bli fri, din synd förlåten. Urashobora kongera kubohorwa ukava muri ivyo byaha. Han vill fylla dig med helig ande. Icagomba kuguha nuko yo kuzuza mpwemu yera. Jesus är ingen hämnare. Yesu ntavyo yibikamwo bibi. Han är en frälsare. N'umucunguzi. Och du kan vända dig till honom. Urashobora kumuhindukirira rero. Vad du än har gjort. Uko ivyo wakoze byose. Vem du än är. Uko uri kosi. Det är den oskyldige som dör. Och de skyldiga går fria. Jesus tar aldrig hämnd. Han förlåter. Det sista jag vill säga. Jag är kristen. Kristo ariko ko barushirijeho kuvyura umugumuko yabira amazi arakaraba imbere y'ishengero ati jeho ndacuna kubwa amaraso y'uyu mugororotsi n'ivyanyu. Abantu bose baramwishura bati amaraso yiwe arabari twebwe akora n'abana bacu, maze abarekurira baraba. Ariko Yesu aramutonagura amutanga wabambwe. Vad är det folket säger? Mbega abantu bavuga ngo iki? De säger om vi gör fel, iyo dukoze nabi, då kan du ta blodshämnd. Ukoze nabi wajana amaraso mu muryango wawe. Om vi gör fel kan du döda oss. Iyo dukoze nabi ushobora kutwica. Du kan döda våra barn. Urashobora kwica n'abana. Alla våra familjer. Umuryango wose ugahona. Det är hemskt. Urumva ko byari bibabaje cyane. Men får jag fråga er? Nagomba ndababaze mwese. När Jesus uppstår från de döda, Yesu azutsa akava mu bapfuye. Han har fått all makt i himlen och på jorden av Gud Fader. Akazuka afise ububasha bwose mw'isi no mw'ijuru akuye ku Mana. Vad gör han med de skyldiga? Abo bantu bamutsindishije, mubesheye, yo bakoreye iki? Tar han hämnd? Mbega yobajanye muhira? Oja. Nej. Oja. Nej. Får jag ta med till pingstdagen? Lava umunsi wa Pentekote. Kom nu ihåg vad vi läste i Matteus. Mwibukiza twasomye muri Matayo. Folket säger hans blod kan komma över oss och våra barn. Bavuze bati amaraso yiwe azotubako n'abana bacu. Det vill säga gör vi fel, då kan du döda oss och våra barn. Jesus har uppstått från de döda. Men han kommer inte för att söka hem. Han har ett annat uppdrag.
Han befaller sina lärjungar att göra någonting annat. Abwira abigisha icyo bari bukore kimwe. Vi läser från Apostlagärningarna kapitel 2. Durashobora gusoma muri mu byakozwe n'intumwa igice cya 2. Vers 38 och vers 39. Dusoma umurongo wa 38 n'39. Petero arabishura ati, nimwihane. Umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone guharigwa ibyaha byanyu, kandi muzohabwa ingabire ariyo mpemu yera, kuko isezerano ari ryanyu kandi ari iry'abana banyu n'abari kure bose, abazohamagarwa bose n'umwami Imana yacu. Hör ni vad han säger? Bega murumvise ingene yavuze På påsk, på långfredagen, ku munsi wa gatanu wa Pasika, så ropar folket, baravuze bati, hans blod kan komma över oss och våra barn. amaraso yiwe natubako n'abana bacu. Och de talar egentligen om ett straff över sig själva. Bisabiye igihano kizobabako bwabo. Men på pingstdagen predikas inte om ett straff. Ariko ngaha ku munsi wa Pentekote ntabwo batangaje amajambo y'ibihano birindiriye abo bantu, utan istället kommer ett erbjudande. ariko baratumirwa, barahamagagwa, om ni omvänder er, ni mwihane, så kommer alla era synder att förlåtas. ibyaha byanyu biharigwe. Om ni har förnekat Jesus, nimba mwarihakanye Yesu, om ni har övergett Jesus, nimba mwaramutaye, om ni har vänt ryggen mot Jesus, mwaramuhaye imigongo, om ni har ljugit om Jesus, mwaramubesheye, om ni har svurit mot Jesus, mwaragerageje kumuvuma, omvänd er till Jesus, hindukirira Yesu, och din synd är förlåten. kandi ibyaha byawe bica biharigwa. Och du ska få den heliga ande som gåva. Uraronka mpemu yera kw'ingabire. Och sen säger han, hama kandi aravuga ati, detta är ett löfte. iryo ni isezerano. Och vilka gäller löftet? Ni isezerano riki? Er och era barn. Nta mwana wanyu. Det finns inget hot om straff. Nta gihano kibarindiriye. Det finns bara ett erbjudande om total förlåtelse. N'umutumiro mwiza w'uko muronka guharigwa ibyaha. Jesus är så annorlunda än mig. Yesu rero aranyuranye na jewe. Han är så annorlunda än oss. Aratanye na twebwe ntituri cyo kimwe. När man tar ifrån honom all hans ära, iyo bamwambutse ububasha bwiwe, när man klär av honom helt naken, bakamusigara aramenya, när man slår honom sönder och samman, bakamukubita kugeza hashigara ari mishisha, när man spottar på honom och ljuger mot honom, bakamuvuma amate bakamukorera ibibi byose, när man kommer med falska anklagelser, bakamuzanira abavuga ibinyoma kuri we, när man säger du är förbannad av Gud, ati bakamubwira yuko ari kivume ku Mana, vi ska aldrig mer uttala ditt namn, ntawe uzosubira kuvuga n'izina ryawe, när man säger du har ingen makt och du har ingen betydelse, nta bubasha ugira kandi ntaco urico, när man tar ifrån honom allt han äger, bafashe bakuba mwaka inzo yarasanganywe byose, så svarar inte Jesus med hämnd. Ariko Yesu icyo bavuga ko ntacyo yababwiye ko bakwigihano. När Gud uppväcker honom från de döda, Imana imukuye mu bafuye, och säger du är min välsignade, uri umuhezagiro kuri du har all makt i himlen och på uraronse jorden, none ubasha mu ijuru no mu allt isi, skapat tillhör dig, ibyaremwe byose ni byaremwe wewe, så kommer inte Jesus tillbaka för att ta hämnd, ntabwo ibyabaye aribyo byamugarutsemo, utan för att erbjuda syndernas förlåtelse. ariko abatumira ngo abanyabyaha baze kuri we abababari. Och inte bara det, Ata kindi han erbjuder de skyldiga abwira babandi bamwagiriza bakamutsindisha atari byo, att de ska bli fyllda av den ande som fanns i han. asezeranira yuko baje bahabwa na mpemu yera. Kan ni tänka er? Ivyo murashaka kuvyiyumvisha. Petrus som förnekade Jesus, Petero mu yamwihakana, han blir fylld av den heliga. yahawe mpemu yera rutuzwa. Jesus är ingen hämnare. Yesu ntako twomugereranya. Jesus är en frälsare. N'umucunguzi. Amen. Amen.
Jesu nashimiye. Jesu nashimiye. Tacka Jesus. Bibeln säger en sak till. Biblia tubwira kandi kindi. När Jesus dör i Jerusalem, igihe Yesu yarageze i Yerusalemu, så dör han inte bara för Petrus synd, ntiyapfiriye ibyaha bya Petero gusa, eller för Judas synd, cyangwa ibyaha bya Yuda gusa, eller för Pilatus synd, cyangwa kubera Pilato yakoze, eller översteprästernas synd. Han dör för deras synder. Sabo bonyene gusa. Han dör för dina synder och för mina synder. Yabambiwe ibyaha byawe n'ibyaha byanje. Nu har han kommit tillbaka från de döda. None ragarutse avuye mu bapfuye. Du och jag dödade honom. Jewe nawe twamwishe. Vad vill han säga till oss? Yo tubwira iki? Omvänd dig. Hindura ihane. Vänd dig till Jesus, be om förlåtelse. Hindukira urabe Yesu umusabe imbabazi uraharigwa. Och din synd blir förlåten. Kandi ibyaha byawe birahanagurwa. Halleluja! Imana nishimwe. Halleluja! Imana nishimwe. Halleluja! Imana nishimwe. Det finns ingen synd som Jesus inte kan förlåta. Na kimwe kibaho Yesu atoharira. Om du har förnekat Jesus, nimba waramwihakanye Yesu, han förlåter den synden. Araguhagarira ibyaha wakoze. Om du har svurit mot Jesus, nimba waramuvuze nabi, om du har ljugit mot hans församling, waravuze nabi, din synd kan bli förlåten. Ibyaha byawe birashobora guharigwa. Om du har överlämnat din själ till djävulen, nimba waramuhevye ugafatana n'umwanzi, du kan bli fri, din synd förlåten. Urashobora kongera kubohorwa ukava muri ivyo byaha. Han vill fylla dig med helig ande. Agomba kuguha nuko yo kuzuza mpemu yera. Jesus är ingen hämnare. Yesu ntabyo yibikamwo bibi. Han är en frälsare. N'umucunguzi. Och du kan vända dig till honom. Urashobora kumuhindukirira rero. Vad du än har gjort. Ivyo wakoze byose. Vem du än är. Ukuri kosi. Det är den oskyldige som dör. Och de skyldiga går fria. Jesus tar aldrig hämnd. Han förlåter. Det sista jag vill säga. Jag är kristen. Jag har bestämt mig för att jag vill följa Jesus Kristus. Det betyder att jag vill avstå från att hämnas. Jag vill inte ge igen. Om människor ber mig om förlåtelse vill jag vara snabb att förlåta. Om människor ljuger om mig, om människor talar falskt om mig, om människor vill ta ifrån mig all min ära, låt dem göra det. Gud är min försvarare. Men jag vill ge förlåtelse. Jag vill leva i förlåtelse. För jag själv får ta emot förlåtelse. Om Jesus har förlåtit mig all min synd, då vill jag förlåta dem som har syndat mot mig. Jag vet att det är svårt. Jag vet att det gör ont. Men jag behöver den heliga andes kraft. Gud är ingen hämnare. Han är vår frälsare. Amen. Då sänger man. Låt oss bedja. Herre Jesus. Tack för att du utstod lidande. Tack för att du bar människors ondska. När människor ljög, när människor pinade dig, så bar du den plågan. Men när Gud uppväckte dig från de döda,
så gav du inte igen emot dem som hade ljugit mot dig. Du hämnades inte på dem som hade plågat dig. Du som har all makt i himlen och på jorden. Du som är den välsignade, du som är den välsignades son. Du erbjuder syndernas förlåtelse och den helige ande som gåva. Tack att vi får bekänna dig och tack att vi får följa dig. I Jesu namn. Amen. Ariko ko barushirijeho kuvyura umugumuko yabira amazi arakaraba imbere y'ishengero ati jeho ndacuna kubw'amaraso y'uyu mugororotsi n'ivyanyu. Abantu bose baramwishura bati amaraso yiwe arabari twebwe akora n'abana bacu, maze abarekurira baraba. Ariko Yesu aramutonagura amutanga wabambwe. Vad är det folket säger? Bega abantu bavuga wiki. Och de säger om vi gör fel, iyo dukoze nabi, då kan du ta blodshämnd. Ukoze nabi wajana amaraso mu muryango wawe. Om vi gör fel kan du döda oss. Du kan döda våra barn. Alla våra familjer. Det är hemskt. Men får jag fråga er, när Jesus uppstår från de döda, han har fått all makt i himlen och på jorden av Gud Fader. Vad gör han med de skyldiga? Tar han hämnd? Oja. Nej. Oja. Nej. Får jag ta med till pingstdagen? Kom nu ihåg vad vi läste i Matteus. Folket säger hans blod kan komma över oss och våra barn. Det vill säga, gör vi fel, då kan du döda oss och våra barn. Jesus har uppstått från de döda. Men han kommer inte för att söka hem. Han har ett annat uppdrag. Han befaller sina lärjungar att göra någonting annat. Vi läser från Apostlagärningarna kapitel 2. Vers 38 och vers 39. Petero arabishura ati nimwihane umuntu wese muri mwebwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone guharigwa ivyaha vyanyu kandi muzohabwa ingabire ariyo mpemu yera kuko isezerano ari ryanyu kandi ari iry'abana banyu n'abari kure bose abazohamagarwa bose n'umwami Imana yacu. Hör ni vad han säger? Bega mnumvise ingene yavuze på påsk. På långfredagen, så ropar folket, hans blod kan komma över oss och våra barn. Och de talar egentligen om ett straff över sig själva. Men på pingstdagen predikas inte om ett straff. Ariko nga ku munsi wa Pentekote ntabwo batangaje amajambo y'ibihano birindiriye abo bantu, utan istället kommer ett erbjudande. Ariko baratumigwa barahamagagwa, om ni omvänder er, ni mwihane, så kommer alla era synder att förlåtas. Ibyaha byanyu biharigwe.
Om ni har förnekat Jesus, nimba mwarihakanye Yesu, om ni har övergett Jesus, nimba mwaramutaye, om ni har vänt ryggen mot Jesus, mwaramuhaye imigongo, om ni har ljugit om Jesus, mwaramubesheye, om ni har svurit mot Jesus, mwaragerageje kumuvuma, omvänd er till Jesus, hindukirira Yesu, och din synd är förlåten. kandi ibyaha byawe bica biharikwa. Och du ska få den heliga ande som gåva. Uraronka mpwemu yera kwingabire. Och sen säger han, hama kandi aravuga ati, detta är ett löfte. iryo ni sezerano. Och vilka gäller löftet? Ni sezerano riki? Er och era barn. Nta mwana wanyu. Det finns inget hot om straff. Det finns bara ett erbjudande om total förlåtelse. Jesus är så annorlunda än mig. Yesu rero aranyuranye na jewe. Han är så annorlunda än oss. Aratanye na twebwe ntituri cyo kimwe. När man tar ifrån honom all hans ära, iyo bamwambutse ububasha bwiwe, när man klär av honom helt naken, bakamusigara aramenya, när man slår honom sönder och samman, bakamukubita kugeza hashikara ari mishisha, när man spottar på honom och ljuger mot honom, bakamuvuma amate bakamukorera ibibi byose, när man kommer med falska anklagelser, bakamudani abavuga ibinyoma kuri we, när man säger du är förbannad av Gud, ati bakamubwira yuko ari kivume ku Mana, vi ska aldrig mer uttala ditt namn, nta uzosubira kuvuga n'izina ryawe, när man säger du har ingen makt och du har ingen betydelse, nta bubasha ugira kandi ntaco urico, när man tar ifrån honom allt han äger, bafashe bakubamwaka ivyo yari asanganywe vyose, så svarar inte Jesus med hämnd. ariko Yesu icyo bavuga ko ntaco yababwiye ko bakwiye igihano. När Gud uppväcker honom från de döda, Imana imukuye mu bapfuye, och säger du är min välsignade, uri umuhezagiro kuri jwanje, du har all makt i himlen och på uraronse jorden, none ububasha mu ijuru no mu allt isi, skapat tillhör dig, ivyaremwe vyose ni vyaremwe wewe, så kommer inte Jesus tillbaka för att ta hämnd, ntabwo ibyabaye aribyo byamugarutsemo, utan för att erbjuda syndernas förlåtelse. ariko abatumira ngo abanyabyaha baze kuri we abababari. Och inte bara det, ata kindi han erbjuder de skyldiga abwira babandi bamwagiriza bakamutsindisha atari byo, att de ska bli fyllda av den ande som fanns i han. asezeranira yuko baje bahabwa na mpwemu yera. Kan ni tänka er? Ivyo murashaka kuvyiyumvisha. Petrus som förnekade Jesus, Petero mu yamwihakana, han blir fylld av den heliga. yahawe mpwemu yera ruzuzwa. Jesus är ingen hämnare. Yesu ntako twomugereranya. Jesus är en frälsare. N'umucunguzi. Amen. Amen. Jesu nashimie. Fotaka Jesu Yesus. nashimie. Fotaka Jesus. Bibeln säger en sak till. Biblia tubwira kandi kindi, När Jesus dör i Jerusalem, igihe Yesu yarageze i Yerusalemu, så dör han inte bara för Petrus synd, ntiyapfiriye ibyaha bya Petero gusa, eller för Judas synd, cyangwa ibyaha bya Yuda gusa, eller för Pilatus synd, cyangwa kubera Pilato yakoze eller nabi, översteprästernas cyangwa synd. abandi bakoze Han nabi. dör för deras synder. Sabo bonyene gusa, Han dör för dina synder och för mina synder. yabambiwe ibyaha byawe n'ibyaha byanje. Nu har han kommit tillbaka från de döda. None ragarutse avuye mu bapfuye, Du och jag dödade honom. twebwe jewe nawe twamwishe. Vad vill han säga till oss? Yo tubwira iki? Omvänd dig. Hindura ihane. Vänd dig till Jesus. Be om förlåtelse. Hindukira urabe Yesu umusabe imbabazi, uraharigwa. Och din synd blir förlåten. Kandi ibyaha byawe birahanagurwa. Halleluja! Imana nishimwe. Halleluja! Imana ishimwe. Halleluja! Imana ishimwe. Det finns ingen synd som Jesus inte kan Nta förlåta. cyaha na kimwe kibaho Yesu atoharira. Om du har förnekat Jesus, Nimba waramwihakanye Yesu, han förlåter den synden. araguhagarira Om du ibyaha har wakoze. svurit mot Jesus, Nimba waramuvuze om nabi, du har ljugit mot hans nimba församling, waravuze nabi, din synd kan bli förlåten. ibyaha byawe birashobora Om guharigwa. du har överlämnat din själ till djävulen, Nimba waramuheza ugafatana n'umwanzi, du kan bli fri, din synd förlåten. urashobora konga
kongera kubohorwa ukava muri ivyo vyaha. Han vill fylla dig med helig ande. Agomba kuguha nuko yo kuzuza mpwemu yera. Jesus är ingen hämnare. Yesu ntavyo yibikamwo bibi. Han är en frälsare. N'umucunguzi. Och du kan vända dig till honom. Urashobora kumuhindukirira rero. Vad du än har gjort. Uko ivyo wakoze vyose. Vem du än är. Uko uri kose. Det är den oskyldige som dör. Och de skyldiga går fria. Jesus tar aldrig hämnd. Han förlåter. Det sista jag vill säga. Jag är kristen. Jag har bestämt mig för att jag vill följa Jesus Kristus. Det betyder att jag vill avstå från att hämnas. Jag vill inte ge igen. Om människor ber mig om förlåtelse vill jag vara snabb att förlåta. Om människor ljuger om mig, om människor talar falskt om mig, om människor vill ta ifrån mig all min ära, låt dem göra det. Gud är min försvarare. Men jag vill ge förlåtelse. Jag vill leva i förlåtelse. För jag själv får ta emot förlåtelse. Om Jesus har förlåtit mig all min synd, då vill jag förlåta dem som har syndat mot mig. Jag vet att det är svårt. Jag vet att det gör ont. Men jag behöver den heliga andes kraft. Gud är ingen hämnare. Han är vår frälsare. Amen. Då sänger man. Låt oss bedja. Herre Jesus. Tack för att du utstod lidande. Tack för att du bar människors ondska. När människor ljög, när människor pinade dig, så bar du den plågan. Men när Gud uppväckte dig ifrån de döda, så gav du inte igen emot dem som hade ljugit mot dig. Du hämnades inte på dem som hade plågat dig. Du som har all makt i himlen och på jorden. Du som är den välsignade, du som är den välsignades son. Du erbjuder syndernas förlåtelse och den heliga ande som gåva. Tack att vi får bekänna dig och tack att vi får följa dig. I Jesu namn. Amen.